Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Tre Kvikvald öppnar bra. Utifrån också kommer nummer 7 Racing Rib. Sedan är det nummer 2 Hurricane River, 1 Youngblood Pellini, 4 Volare Gar, 6 Dallas, 5 Cheerful Rivner. Men det är tre Kvikvald som leder med nummer 7 Racing Rib på utsidan. Där bakom som tredje häst nummer 2 Hurricane River. Tre Kvikvald behåller ledningen för 7 Racing Rib. Först häst i andra spår då nummer 4 Volare Gar. 500 meter, 1.09,6. Tre Kvikvald leder, längden före 7 Racing Rib, 4 Volare Gar, fjärde häst är 2 Hurricane River. Som femte ett Youngblood Pellini, sedan också nummer 6 Dallas och avslutande nummer 5 Cheerful Rivner. Men det är tre Kvikvald med nummer 4 Volare Gar utvändigt, ryggledaren 7 Racing Rib, andra par utvändigt 2 Hurricane River. I tredje par 1 Youngblood Pellini och nummer 6 Dallas och så slutar nummer 5 Cheerful Rivner. Tre Kvikvald i ledningen. På utsidan nummer 4 Volare Gar. Ryggledaren för nummer 7 Racing Rib, andra par utvändigt för 2 Hurricane River. Sedan är det 1 Youngblood Pellini och 6 Dallas och avslutande nummer 5 Cheerful Rivner. Hästarna ut då på den sista bortre långsidan, oförändrat 3 Kvikvald, 4 Volare Gar, 7 Racing Rib, 2 Hurricane River, 1 Youngblood Pellini, 6 Dallas och 5 Cheerful Rivner. Knappt 600 meter till mål. 3 Kvikvald har halva längden till 4 Volare Gar som i rygg av 2 Hurricane River. I rygg på ledan finns 7 Racing Rib. Längre ner i andra spår där finns 6 Dallas. Sedan är det 1 Youngblood Pellini och 5 Cheerful Rivner. Men det är 3 Kvikvald som leder mitt i slutsvängen. 4 Volare Gar finns på utsidan i rygg där nummer 2 Hurricane River. Då kommer angrepp från nummer 2 Hurricane River. 3 Kvikvald, 4 Volare Gar, 2 Hurricane River, hästarna kommer in på upploppet. 3 Kvikvald leder, 4 Volare Gar finns på utsidan. Här kommer också 2 Hurricane River och 6 Dallas. 3 Kvikvald, 4 Volare Gar, 2 Hurricane River, 4 Volare Gar kopplar greppet och är på väg mot segern. 4 Volare Gar. Hästarna